Jag har hittat det roligaste karriärläget i FC24. För jag har precis installerat ett mod som gör att jag kan få ikoner i karriärläge som Pelé. Han är värd 250 miljoner by the way. Och 19 år gammal. Men dessutom finns det spelare som inte finns i spelet längre. Som Zlatan Ibrahimovic, Arjen Robben, Eden Hazard och många andra. Så i dagens video ska jag spela detta karriärläget och försöka vinna Champions League. Dessutom, om en av våra spelare vinner en Ballon d'Or så hade man inte sagt nej till det heller. Det har varit nice, det har varit coolt faktiskt. Men för att bestämma vilket lag vi måste coacha så har vi detta wheelet. Först ska vi bestämma vilken liga vi ska coacha i. Och snälla, var inte Allsvenskan. Jag älskar Allsvenskan, men inte i dessa videorna när vi kommer ha så mycket. Serie A är bra. Serie A är svinbra faktiskt. Serie A har 20 stycken lag i sin table. Så vilket av dessa lagen måste vi coacha? Snälla, var topp 4, topp 5. Topp 5 är ganska bra. Vem är på femman? Vem är på femman? Aha! Roma är inte ens dåligt. Roma är faktiskt ganska dit. Vi kunde haft Bologna eller Atalanta. Okej. Okay. Tack så mycket, Will. Hörrni, om ni behöver coins att uppgradera ert lag eller att öppna packs, gå in på U7buy, det är de snabbaste och billigaste. Dessutom säljer de andra saker, såsom mobile games, gift cards, game keys. Använd rabattkoden SQUARE för 6% billigare om ni vill köpa någonting. Hur ser Romas klubb ut? Jag menar, de har ändå en del. Okej, vi har Völler och Nakata. Och Pjanic och De Rossi. Okej, det här är nice. Det här är kokningsbart 100%. Och just det, en sak jag glömde berätta var att alla sådana här halvmediokra spelare är 18 år gamla igen. Kolla här, om vi går in i truppnavet så ser vi att Patricio är 18 år gammal, Spinazzola 18 år gammal, Chris Smalling 18 år gammal. Men han kommer bli 90 rated om typ 2 säsonger. Pjanic också. Vad händer ens med honom, seriöst? Målet med detta karriärläget är att försöka vinna Champions League. Och för att lyckas vinna det med Roma så behöver vi nog gå och shoppa lite nya spelare. Marcelo, 18 år gammal. Så underrated faktiskt. Ja, där är han. Där är han. Utköpsklausul på 400 miljoner. Make a sense, make a sense. Okej. Ja, men om vi kan lyckas switcha vår Völler. Så hade det varit väldigt... Vänta, vi försöker göra det. Vi har 60 miljoner och en Völler som är dyr. Om vi kan switcha dem är det så bra. Völler är värd mer. 100%, 100%. Vänta, vi bara skickar direkt. Vad säger ni? Nej, vi har inte råd. Så för att försöka ha råd med honom lägger jag upp en massa av våra spelare direkt. Och efter att vi gick och sålde några spelare som Abraham och Nakata så hade vi... Okej, okay, om detta inte räcker, 250 miljoner. Ronaldo, vill ha ett land också? Vill ha en egen ö eller? Grejen är det, vi har råd med detta. Men jag vet inte vilken lön Ronaldo vill ha. Så om vi kan lägga detta, 100% vi tar det. 100% vi tar det direkt. Tack så mycket, Pochettino. Japp, vi har råd. 18 år, det är en ny! Yeah! Det är crazy! Så laget börjar se ganska bra ut nu, men jag skulle ändå vilja ha en ny högerback. Så vi går och säljer några nya spelare, inklusive El Shaarawy, vilket är lite sad, ärligt talat. Jag går runt och kollar och jag ser en Lilian Thuram. Ja, det är easy, vi tar honom direkt. By the way, jag tror inte att Thuram ser ut så här egentligen. Men det är nog bara moddet som inte är så bra. Så Thuram, välkommen! Så det här är vårt nya lag, det är dags att krossa i Serie A nu. Och vi är nu i slutet av säsongen. Så kolla, Völler 94 rated. Ronaldo bara 92. Försprång mannen, försprång. I ligan så kom vi 4 bara. Bakom Juve, Inter och Milan. De har väldigt sjuka lag, eller hur? Vad har Inter för lag? Inter har 19-årig Azerbi. Jag vet inte vem Chivu, Christian Chivu är. Men det måste i klubben sedan 1900-talet. All right, okej. Okay. De har Cordoba, oh wow, och Cuadrado, och Moussa Dembélé, han spelade i Spurs förut, de måste ha köpt honom. De har Samuel Eto'o också, 150 miljoner i han värd, Maicon på hög, wow, Lucio såklart också, Mkhitaryan, Milito, Quaresma, jag vet inte vem, Samuel V2. Vad har Milan för lag? Milan har Baresi 89 rated, Cafu. De har Dida i målvakten. Åh, oh, Alfonso Davies också, Gattuso, Inzaghi, Kaká. Det här är det sjukaste laget. Maldini. Oh my god. De köpte vår Nakata också. Nesta, Pirlo såklart.
Seedorf, Rui Costa, Shevchenko och Versalco. Och sist Juventus, vilka av dem? De har bara ikoner. De har Buffon i målvakten, Fabio Cannavaro. Kolla hur många mittbackar de har. De har Bonucci, 19 år gammal, Cannavaro, 19 år gammal, Bremer, Del P också, min idol, Vidal. De har kört Valverde också. Oh my god. Hur har det gått i resten i så fall? I Coppa Italia så vinner vi finalen mot Napoli. Jag tror att Napoli, vänta, har inte Napoli Diego Armando Maradona. Wow! Så vi lyckas vinna en trofé, det är helt crazy. I Champions League. Var gick vi ut någonstans? Vi var inte med. Vänta, spelade Roma. Vi vinner Europa League! Så det är två stycken troféer för oss denna säsongen. Och skytteligan har vi har såklart R9. 32 mål på 38 matcher. Vi hoppar vidare till nästa säsong. Och nu vill jag köpa ännu fler spelare. Åh nej, de vill att vi ska vinna ligan och kuppen. I så fall måste vi köpa bra spelare. Jag sa ja till bud på Matic och Awar i slutet av förra säsongen. Så jag tror att vi borde ha ganska mycket pengar nu. Nice. Jag har några spelare jag skulle vilja köpa. För det första, Marcelo skulle jag såklart vilja köpa. 120 miljoner för en vänsterback känns nice dock. Gareth Bale är 240 miljoner. Ja, Heike, typ inte gjort en video om honom på väldigt länge. Så jag är typ väldigt intresserad av det faktiskt. Andres Iniesta också, som är mittfältare. Han måste man typ ha. Vad gör han här? Vad finns det för vänsterytter man kan köpa? För om vi köper Gareth Bale på högerytter så måste vi ha en annan vänsterytter. 19-årig son! Kontraktet går ut om 11 månader! Okej, han måste vara. Luis Suarez på vänsterytter, vet jag inte vad fan han är. Okej. Son, Bale och R9 på striker. Yes, please. Vi har lyckats sälja Pellegrini nu för 100 miljoner. Plus Dybala för 166 miljoner. Och det betyder att vi har 300, japp. Vi vill försöka köpa Marcelo för 122 miljoner. Och sen i så fall om vi kan få en sån. Vad är han? Sån 20-årig Heung-min-son. Och kontraktet går ut snart. Då kommer vi få honom för ännu billigare. Och där vi har en sån. Vi har en sån för 100 miljoner by the way. 20-årig 88-rated sån. Japp, in med dig. Mannen, vår anfallstrio nu är crazy. Och sen Marcelo direkt efter. Boom, lördag är klar för Marcelo. Vi har vänsterback nu också. Och vi är framme i slutet av transferfönstret. Okej, kan vi snika in någon sista transfer? Är Maldini bara 180 miljoner? Nej, det är omöjligt. Okej, men innan transferfönstret stängs så måste vi åtminstone få sålt någon mittback. För vi har tre stycken för bra mittbackar. Så vi gick och sålde Maldini för nästan 100 miljoner. Och så köpte vi en Ramirez. Och så här ser Romas lag ut nu. Vi är så redo för Serie A. Och nu är det också Champions League-dags, tror jag. Vi simulerar tills dess. Kolla vilken grupp vi hamnar i Champions League. Chelsea, Sevilla och Rangers. Med det sagt, det är november. Så jag tror att när som helst är det Ballon d'Or-ceremonin. Har vi fått veta någonting? Det är dags. Jag förväntar mig R9 eller Völler. För ingen annan kommer ha vunnit. Det är vår Völler! Såg jag Erling Haaland blev honom. Rudi Völler vinner Ballon. Jag vet inte, to be fair, om han har gjort det på riktigt. Men vilken säsong han hade för Roma. Völler, jag vill bara säga också. Ni vet i början av denna säsongen när jag desperat ville sälja honom. Det var bara på skojs skull. Okej, okay, jag vill egentligen inte säga. Det där var bara för komedi liksom. För kul. Det var på kul. Vi är nu i slutet av säsongen och kolla på detta Roma-laget. Vi måste ha vunnit något sjukt denna säsongen. Vi kommer etta i ligan med en poäng över Milan. Lazio är 4. Vänta, vad har Lazio för lag då? Det är en ganska bra ändå. Crespo! Okej, Gaia, han är 30 år gammal dock. Han har inte uppdaterat hans ålder. Immobile är bara 20 nu. Och de har Kunde. Alright, Milinkovic Savage, det förstår jag. Pedro, 86 rated. Rovella. Veron, de har inte ens. Mannen, imponerad, de kom 4. Det är inte en så bra lag. Vi vinner också Supercop. EA Sports FC Supercupen och Coppa Italia mot Juventus. Och det gör också, by the way, att R9 vann säsongens spelare denna säsongen. Det är crazy. På tal om det också, Champions League nu. Vi tar oss ur gruppen, åttondelsfinalen mot Leverkusen. Väldigt, väldigt nära. Wow. Och sen möter vi Atletico Madrid. Vi vinner över de 4-0 i andra matchen. Semifinalen. Vi går ut mot City.
Ja, och City kommer vinna allting. Vad har City för lag? Oljepengar i detta karriärläget är sjukt. För de har Aguero. De har också en 19-årig De Bruyne. Och Fernandinho såklart också. Haaland, mannen, vilket striker pair. De har Vincent Kompany och Tevez, mannen, vilket lag de har. Okej, men vi hoppar vidare till sista säsongen nu. Och nu måste vi försöka vinna Champions League. Så denna säsongen, vi behöver en ny mittfältare, 100%. Kanske en ny målvakt också, hur mycket pengar har vi? Jag tror inte det är för att komma så långt i Champions League plus att vinna ligan. Okej, i så fall, vi lägger upp Rui Patricio på övergångslistan. Plus, vilken mittfältare vill vi sälja? Ramirez eller Pjanic? Vi kanske säljer båda. Vi lägger upp båda, men vi köpte precis Ramirez. Men det vore nice att ha ett helt nytt mittfält i sista säsongen. Jag kommer inte riktigt ihåg hur mycket vi köpte Ramirez för. Jag borde komma ihåg det, men det, med min Alzheimer är ganska dålig. Så vi säljer Ramirez, försöker få typ 150 miljoner från honom. Gareth Bale. Nej, 100% han stannar. Han kommer vinna Ballon d'Or snart. Mittfältarna, jag skulle vilja ha målvakten Buffon. Han är 90-rated. Oh my god! 260 miljoner! Iniesta också. 200. Det här är alla pengar vi har. Men vi måste försöka få Iniesta. Det är så nice. Okej, jag har sett tillräckligt. Ge oss Champions League direkt nu. Ja, det här är så fint. I målvakten också egentligen. Men Patricio är inte ens dålig. Men det sagt så kan vi sälja honom för 95 miljoner. Så jag tror vi vill göra det. Pjanic för 185 miljoner. Okej, vi säger ja. Om vi säljer honom, vem vet var vi hamnar då? Och där har vi honom. En Gianluigi Buffon. Han är 90-rated redan. Ja, men nu kommer vi definitivt inte släppa in lika många mål i alla fall. Jag känner mig rånad just nu. Men vi har en Buffon i alla fall. Och nu, vi behöver en sista mittfältare istället för Bav. Hur mycket pengar har vi? Jag vet, i dagens marknad, jag vet inte ens om vi kan köpa bronsspelare för det där. Boom, boom, boom. Vi har sålt några spelare nu. Hur mycket pengar har vi? 63, vi kan koka, 100% vi kan koka. Vi lyckas köpa Renato Sanchez. Och det här Roma-laget nu. Aj, jag känner mig rånad. Bara jag ser på det. Så vi simulerade och vi kom fram till Ballon d'Or. Årets unga spelare har avslöjats. Är Völler en ung spelare? I don't know about that. Kolla, vi har bara förlorat en match i ligan hittills. Men är det inte dags? Det är dags för Ballon d'Or. Kommer, och jag tror om Völler är årets unga spelare, så tror jag inte att det är han som vinner. Jag tror att det är ni. My god, är ni Ronaldo? Kolla, Ronaldinho är bredvid och Völler är bredvid. Han har vunnit Ballon d'Or. Jag tror att i verkligheten så vann han typ 2 stycken. Inte helt säker på det. Men kolla, det här ser fett ut. Oj, min kamera dog. All right. Och på tal om det också, i Champions League hamnade vi i gruppen med Ajax, Shakhtar och Real Betis. By the way, kolla detta Ajax. Ni måste få se detta Ajax-laget. Det här är crazy just nu. De har no joke nu, kolla. Johan Cruyff, 20 år. Han är 94-rated. De har också Huntelaar, Kluivert, Littmanen, Rijkaard, Tadic, Tapsoba, Frank de Boer, Nigel de Jong, Van Basten, Van de Beek, Van de Sar. Jag hade inte varit missnöjd om jag hade fått Ajax över Roma, high key. Men vi fortsätter simulera och vi ses i slutet av säsongen. Jag tror att det är ganska bra. Åh, vänta, va? Final? Är det Champions League? Jag tror att vi är i Champions League-finalen. Så vi tar oss ur gruppspelet med Ajax. Vi möter sen Sevilla, vinner 5-4. Vi möter sen Ajax! Det var dem vi pratade om för. Vi slog ut Johan Cruyff, Borussia Dortmund och sist möter vi Bayern München. Vi måste se Borussia Dortmunds lag. De har inte så bra lag, eller? De har Blažković och Gary Cahill. De har Moussa Dembélé. Vänta, va? Var han en annan? Den här killen kastas runt mer än Shinji Kagawa. Wow, vilken throwback. Kedira. Det var de som köpte vår högback Karstorp. De har Milito nu. Piszczek såklart. Rosicki och Ricken. Är han 91? Åh nej, vad har Bayern för lag? Vi ska möta dem. Vi ska möta Boateng, Araujo, Kingsley Coman. Davis har de nu köpt också. Dubravka. Jag gillar det. Jag gillar det väldigt mycket. Lucio också. Man, han gillar också. Matheus. Värt 200 miljoner. Haiki. Ganska bra att köpa honom också. Müller. Arjen.
Oh my god, han är 94 rated. Jag tror att vår Bale också är 94 rated. Vi måste kolla på detta laget lite snabbt. Men med det sagt också, jag vet att jag sa att detta skulle vara sista säsongen, men det här laget är så nära perfekt. Om vi får ut Mancini och Renato Sanchez, så är typ alla spelare minst 91 ratade. Jag vill fortsätta, en säsong till. Det skadar att jag en säsong till. Men innan vi spelade denna Champions League-finalen vann vi någonting annat. Supercup i FC, vi vann den såklart. Coppa Italia. Vi vinner allt i italienska cupen. Och Serie A, kollar vi på det? Nej, det gjorde vi inte. Vi kom trea. Men okej, finalen, det är dags på. Vi spelar ingen roll, vi kommer ändå förlora. Jag menar, vi har bra lag, men liksom. Oh, nej, vi vinner Champions League också. Vi har äntligen vunnit det. Men jag vill ändå spela en säsong till. Men vi har vunnit vår enda utmaning. Mannen. Jag kanske skulle hoppat in och kolla på när de lyfter trofén. Men liksom All right. Blir det någon säsongens spelare för oss? Okej. Sista säsongen nu på riktigt, den fjärde säsongen. Och här vill jag vet exakt vad jag vill göra. Jag vill lägga upp Mancini och vår mittfältare Renato Sanchez. Sen om man delegerar hans kontrakt så kommer man få lite mer pengar för honom, för att han har inte lika lång tid kvar på kontraktet liksom. Får detta er inte bara att vilja spela karriärläge med dessa mål? Det här är roligt, boys. Det ser inte bara roligt ut, det här är roligt också. Vem gick? Sanchez. Okej, hur mycket fick vi för honom? 100 miljoner. Jag tror också, i och med att vi vann Champions League förra säsongen, så måste vi få typ 100 miljoner i prispengar för det. För hur mycket pengar? Oh my god. Alltså det här är så fett. Alltså att ha dessa pengarna i vanliga karriärlägen spelar ingen roll. Vad kan man köpa? Typ Haaland och Bellingham och Mbappe. Men i detta karriärläget, när det finns en 93-rated Modric, vi har liksom Bares, vi har alla dessa italienska mittbackarna. Vem vi vill ha? Vi vill byta ut någon av dessa mot vår Mancini. Och jag tror att Baresi är så underrated. Ja, det var Mancini. Okej, jag tror att det var någon ungdomsspelare. Okej, vi säljer Mancini till City. Och det ger oss som. Det här var ungdomsspelaren jag trodde det var. Köpavtal för Baresi. 200 miljoner. All right. Vi tar det. All right. Om vi kastar 200 miljoner, hur mycket har vi kvar? Ja, vi har bara 300 miljoner kvar och splasha på vad vi vill. Vi har Modric. Jag menar, vi måste typ hajki ta Modric. Han vinner Ballon d'Or snart. Mamma mia. 400 000... Är det i veckan? Det låter rimligt, tycker mod. Ja, det tycker jag. Ja, men jag kan köpa ett hus varje vecka. Okej, all right. Den sista Infinity Stone är här. Nu, vi har precis assemblat det bästa laget någonsin, i princip. By the way, vår striker World är 98 rated. Ja, men jag vet att han till sist skulle bli det, men 98 känns bara. Kolla vår. Vi har den lägsta rated i sån. Jag vet inte varför han inte går upp i rating. Han är typ lite stagnant. Men vi simulerar den här säsongen tills Ballon d'Or. Och jag menar, vi måste vinna allting som går att vinna den här säsongen. Kolla bara! Men är det inte? Åh, det är dags för Ballon d'Or, det är dags för Ballon d'Or. Och vem har vunnit den? Vi har Rivaldo och Kaká på. Det är Ronaldo igen. Det här är det andra. Jag menar, hade vi fortsatt detta karriärläget i typ flera säsonger till, kanske typ 5 säsonger till, Ronaldo hade vunnit den typ 4 utav de 5 säsongerna. Med det sagt, gilla video och kommentera om ni skulle vilja se mig fortsätta med detta karriärläget tills liksom hela laget blir typ 99 ratat. För jag menar, jag tror att Völler är typ 99. Med det sagt, vi simulerar klart den här säsongen. Det här är löjligt hur bra detta går. Och Champions League också. Vilken grupp hamnade vi i? Newcastle, Leipzig, Shakhtar och Donetsk. Alltså det är ingen svår grupp, men samtidigt vi är två. Vad har Newcastle för lagens? Det känns inte som att de har jättebra lag. Om inte Alexander Isak är typ 94. De har Bellamy, de har Barnes, Sven Botman, Andy Cole, okej. Och Cordoba, Diallo, det är ingen. Patrice Evra, varför de har honom? Och Bruno Fernandes och Shay Given. Varför är det 91 rated irländsk målvakt? Jag vet inte vem det är, ärligt talat. De har vänta, vad är det här? Actually, ett läskigt lag. De har Alan Shearer också. Det här är ett läskigt lag. T. Walcott. Det här är ett bra lag. Hajki. Men det var dags att bemöta mina rädslor. Och vi fortsätter att simulera genom säsongen. Och här är vi igen. Slutet av säsongen. Är ni vidare säsongens spelare? Of course, igen. Såklart är vi Champions League-finalen. Och det är mot Bayern igen. Vi har slagit ut United.
Och innan det Leverkusen igen, hur kommer vi möter samma lag hela tiden? Och Atletico, det är samma lag hela tiden. Vad har United för lag? De måste ha så himla bra. Anthony är fortfarande här. Michael Carrick, George Best, Cantona, Charlton, Alejandro, Ryan Giggs 94. Åh nej, vad gör han här? Vad gör Greenwood där? Christian Ronaldo, my god. Kolla, varför har de bara ikoner? Det här är orättvist, jag vill ha det. Men såklart också, kolla på vårt lag nu. Vår buller är 99-ratad. R9 kommer vara 99-ratad i slutet av nästa säsong. Men den kommer vi inte spela. Vi vinner såklart Serie A igen. Det var väldigt nära dock. Supercupen, jag vet inte ens... för jag vet inte vad den är, så vi vinner inte den. Och i Coppa Italia, vi har 2 stycken troféer och vi kommer ha 3, för vi kommer spela Champions League. Men denna gång, jag vill faktiskt spela nu. Jag vill inte simulera, jag vill faktiskt spela på riktigt. Kolla på detta. By the way, det här är också den svåraste svårighetsgraden, så jag vet inte om jag kan vinna detta. Men sen, samtidigt också, vi har typ 97-ratade spelare överallt. Vem bryr sig? Man, åh, där är Iniesta. Kolla hans dribblingar. Jag ska inte ljuga, han känns smooth, alltså han känns smooth. Vi har Bale här också, han finns inte ens i FIFA. Luka Modric avslutar den där för oss. Avslutar den där Luka Modric, mannen. Det här är typ Baresis hår in-game. Strutsamma, vi har 1-0 i alla fall. Man, det här är så kul, detta karriär. Det här borde finnas i FC 25. De borde bara låta ikoner och heroes och alla spelare vara här. Balle. Balle, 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 balle. Kommer han göra hjärte-celebration? Kommer han göra denna? Ah, de kunde programmerat in detta. Grejen är, jag tror att de har gjort så här att de har tagit ansikten från typ det senaste FIFA att de var med i. Den enda som inte har ett riktigt ansikte är nog Thuram. Men jag vet inte, han måste varit med i något FIFA. Men jag kommer inte ihåg, jag tror inte jag har spelat något FIFA där han har varit med i. Alltså, är detta bara inte det bästa mittfältet någonsin? Alltså, hela laget antar jag är det bästa någonsin. Men jag menar, Modric och Iniesta är mittfältsgoatsen. De är bara det. Kanske, borde De Bruyne vara med där uppe? Om det är topp 3 bästa mittfältet någonsin, De Bruyne, Modric och Iniesta. Jag vet inte om Xavi borde vara där uppe egentligen. Sen samtidigt, jag vet inte vad jag är på om. Jag har inte sett Iniesta, eller Xavi spela verkligheten, så jag menar... Jag bara gillar att ljuga. 3-0 vinner vi mot FC Bayern. Och det här var, by the way, på legendarisk svårighetsgrad. Det är bara våra spelare, bara för högt ratade. Det är för enkelt. Bror, kolla här. Jag vet inte vem som fick kaptensbandet. Det är någon random. Kolla, Bale är domaren precis som han går där. Jag tror att det var en Persis som också är domaren. Snälla säg att det är typ Maldini. Jag tror att det är Maldini som är lagkapten. Det måste det vara. Ja, det är det. Wow. Kolla detta. Det här är det mest stärkade laget någonsin. Oh my god, boys. Med det sagt, har ni tittat om den här videon får ni jättegärna tumma upp den. Ja, vi borde åtminstone simulera till november nästa säsong och se vem som vinner Ballon d'Or. Kommer R9 få sin tredje Ballon d'Or? Förmodligen. Samtidigt, Völler är 99-rated. Han är egentligen bättre. Men vi har vunnit allting som går att vinna. Det här är för enkelt. Om ni skulle vilja se mig göra någon sån här liknande video, kommentera och tumma upp den här videon. Låt mig veta det på något sätt. Men vi simulerar till november nästa säsong. Bara för att se. Det är coolt att se. All right. Ballon d'Or. Kolla, Ronaldo 98 rated. Iniesta är 97 rated. Mamma mia. Vi var inte med på Ballon d'Or-ceremonin. R9 vinner för tredje gången. Vi missade den tydligen, men vi har tydligen också årets unga spelare. Jag vet inte vem det där är. Emmanuel Fontana, jag har ingen aning vem det är. Men R9 vinner den. Let's go, man. Där har ni det, boys. Tack så mycket till dagens kommentar. Och tack så mycket för att ni kollat igenom hela denna videon. Glöm inte att prenumerera. Det hjälper mig jättemycket. Ha det så jättebra, Europa. Och hej då. Vilken video. Det här är så kul.